som så många gånger förut. Och snart så är vi framme på Gnesta stadshotell. Vi bjuder upp till ännu en fredagkväll. Ja, då har vi en utvisning. Det är ganska bra för oss. Jag är Johan. Det visas 2 minuter för att gå in i fredags. Det är för att skaka en annan år.